Så, ja. Men så var det, så gick det till. Och som sagt var, med 70 års erfarenhet och 4 års ålder så... sen har det ju bara lassat på. Nu står vi här och är över 70 allihop. Ja, det är ju liksom nästa generation. Jag tycker nu, vi brukar säga som så att vi håller på att slita ut en generation. Nu skålar vi för den här generationen. Skål på er. Kan inte jag resa på mig? Skål.